Carl-Johan Sjögren, om vi bara snabbt pratar match. Vimmerby gick segrande idag och vann där med 3-0. Men 22an klev av isen för sista gången. Och ja, för mig och många på läktaren så är det nog bara att lyfta på hatten och säga stort tack. Tack själv. Tack själv. Hur, ja, jag förstår att det här är en omöjlig fråga, men går det på något sätt att sammanfatta de här åren i tröjan? Alltså, jättemycket glädje såklart. Jag är otroligt tacksam när vi fick komma hit för 6 år sedan, jag och min sambo och vår dotter. Blev jättegott mottagna av klubben och har väl, när man tittar tillbaka i spegeln, bara varit positiva år. Jag menar, jag fick vara med och året vi gick upp med Troja, och även om vi åkte ut direkt ur Allsvenskan, så var det liksom en fantastisk säsong. Jag känner liksom att det är klart man har varit runt i en del klubbar, men Troja har kommit väldigt nära hjärtat. Vi trivs väldigt bra här, älskar atmosfären, älskar föreningen. Så det är klart det är jättejobbigt och det har varit väldigt känslosamt ute på isen, men så ska det vara om man tycker om någonting. Vi får tacka Daniel Håkansson att han tog hit dig, för det är verkligen en stor trojan du har blivit, tycker jag, och många på läktaren också. Tusen tack. Förstå att det känns oerhört tufft en sån här dag, kliva av och känna att det är sista matchen och förlorat 0-3. Ja, alltså det är klart det är så. Det känns skit att förlora. Jag tycker väl ändå att på något sätt, så som vi började säsongen och hur den fortlöpte under hösten, med missad alletta, jag tycker liksom ändå att vi revanscherade oss väldigt rejält. Och ändå liksom har gjort något bra av den här säsongen. Det är alltid surt att åka ut i en semifinal, men jag menar, Vimmerby var duktiga. Man får lyfta på hatten och bara gratulera dem, så är det. Jag får väl ta liksom tillfället i akt också själv och säga att jag hade väl inte den bästa inledningen på säsongen, men tycker att jag kommit upp på slutet också och liksom varit en bidragande faktor till att vi har nått framgång. Så att nej, det är klart det är jättesurt. Vimmerby var bättre, så är det bara. De vann med 3-0 i matcher. Men jag tycker att vi bjöd upp till dans i alla fall. Carl-Johan Sjögren, stort tack för dina insatser i Troja Ljungby. Det är bara att lyfta på hatten och säga tack. Tusen tack. Tack mycket.